Mitt namn är Erik Lagerlöf. Jag är 19 år gammal. Kommer ursprungligen från Växjö men studerar nu i Kristianstad. Höst. Grön golfbana kantad av träd i orange och rött. Erik. Blont kort hår. Sidolugg. Rundade svarta glasögon. Svart pikétröja under blå pullover. Svarta jeans. Går ensam runt på banan. Slår höga bollar med klubban. Golf för mig handlar mycket om gemenskap och glädje. Den sociala biten är en väldigt viktig del i golfen och dess spel så att säga. Du spelar ju golf oftast med fler än dig själv. Att få de där riktigt bra bollträffarna och se bollen rulla in på grejen, det är något av det bästa med golfen. Det roligaste inom golfen det är att slå med driven, långt och rakt. Det är en idrott för alla. Och man får så mycket ut av det. Inte bara spel utan mycket runt omkring också. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.